jag ska passa dig idag. Oj. Och rädda dig från farliga rävar. Och djupa hålor. Ja! Men först ska du ta den andra. Nej, ja! Morgonrävarna. Den. Oh, hon äter mina morötter. Den. Ja! Titta på den här. Titta på vad är det här. Den katten säger miau. Ba! Det är tappskrälle som säger miau. Det säger inte ba. Ja, jag kunde minsann passa min lilla syster, ja. Sparriskaninen! Ska vi gräva? Ja! Kokoskorven!